Hejsan, jag heter Henrik Hesby och jobbar på Söderberg Hawk. Och där har jag ansvaret för försäljningen av New Holland-produkterna. Här bakom oss så har vi en New Hollands nya stor traktor, T8. Den modellen heter T8 360. Och 360 är då alltså max effekt inklusive effektstyrning. När vi pratar lång hjulbas så är det ofta också detsamma som att traktorn blir väldigt otymplig. Att den blir svår att få runt på vänttegen och sådär. Men det har man löst också på den här traktorn genom att man har skurit ur hela huven här, som du ser här med framhjulet. På samma sätt också i bakkanten då, bakom axeln. Det gör att vi får en väldigt stor styrvinkel på traktorn och på så sätt så blir den, trots sin långa hjulbas, väldigt smidig att köra. Tittar vi transmissionen i den här traktorn så har den en fullparskift-transmission med 19 växlar fram och 4 bakåt. Och på de här stora traktorerna så är det inte enbart positivt med steglösa transmissioner. Det är en parskiftlåda som ger en bättre effektivitet när vi pratar som ren dragartraktor. Den kommer att komma som en steglös transmission också. Det dröjer ytterligare ett år innan vi ser den här i Europa. Men trots att det då är en parskift-transmission så har vi en väldigt bra möjlighet att få traktorn till att i stort sett jobba som en steglös traktor. Vi kan med ett system som heter GSM, Ground Speed Management, så kan vi aktivera systemet och sen så får handgasen funktionen av en hastighetsspak kan man säga. Och det innebär då att när jag för spaken framåt eller bakåt så kommer motor och transmission själv att anpassa motorvarv och utväxling så jag får så bra effektivitet i traktorn som möjligt.